Ett projekt som kallas Alla på snö, som Svenska skidförbundet har startat. Och då med hjälp av kommunen så lär man ut barn och ungdomar, mest från årskurs 4, och åka längdskidor, alpint och snowboard. Men nu har vi bara lärt om den alpina delen. Vi var ute med vår inriktning, naturturism. Så i torsdags så lärde vi en årskurs 5 från Hagaskolan åka skidor. Och på fredagen gjorde vi samma sak med 4 från samma skola. Ja, och då har vi liksom satt ihop ett program tillsammans med våra klasskompisar. Med övningar och uppvärmningar. Ja, det var jättekul, för barnen är liksom så glada och de är så tacksamma att de får liksom vara med oss och åka skidor. Så det var jättekul, och så ser man hur de förbättras. Och, ja, de tyckte det var jättekul. Ja, jag hade väl tänkt läsa något åt, ja, vad heter det? Jag läser extra matte och så läser jag, ja, vad heter det? Civilingenjör. Något åt det hållet kanske. Jag hoppas att fler av er väljer den här inriktningen att få uppleva samma sak som vi får uppleva. Jag heter Erik Staff och jag jobbar som lärare här på Realgymnasiet. Och till större av min vardag, det är att vara lärare för elever som Simon som går på naturturism. Precis som Simon berättade här om Alla på snö, så är det ett fantastiskt projekt i samarbete med kommunen och i samarbete med Svenska skidförbundet, där vi jobbar med värdeskapande, att vi sitter inte bara inne i klassrummet, utan det vi lär oss här med ledarskapet, de kunskaperna, det tar vi med oss ut och gör på riktigt med riktiga deltagare. Jag är inne på mitt 10:e år här som naturturismlärare, och det är ett kvitto för mig att vi gör någonting väldigt bra. Och att det är en fantastisk utbildning som jag verkligen står för. Som jag tycker att det här är verkligen någonting för framtiden att jobba med. Vi har väldigt hög sysselsättningsgrad på våra elever. Där de efter studenten kommer ut i yrkeslivet och börjar arbeta på en gång. Ett väldigt gott kvitto att vi gör någonting väldigt bra här. Under de här 3 åren är ju grunden att arbeta med naturguidning, och den spetsar vi också med den alpina delen här i Sundsvall. Och grunden i de här 3 åren, det är ledarskap, ledarskap, ledarskap. Hur vi ska hantera grupper på bästa möjliga sätt och hur vi gör det i olika aktiviteter. Jag ser fram emot att träffa er. Hej!